lite smutsig. Och det är väldigt ont. Svider. Men det svider. You're now rocking with Muhammad Abu Hafiz Al-Alal. Yalla, ana bahab al-lahma kthir, whether it's there or here. For the lahma I drive an hour because lahma gives me power. Challenge with patience, grab up. I even eat it at my job. People say you want some lunch, only for lahma you eat lunch. Put the chicken in my mouth, put it always in the south. You don't know what you're doing, I love the chicken too. When Allah, you're not rocking. تعرف مع مين؟ مصطفى شباز الشكري. When I have no لحمة I feel like I'm gonna die. If you give me لحمة I feel like I can fly. لحمة is the best creation in the universe. If لحمة not existing I would just curse. Now shit, fuck bitch, hell. لحمة has the greatest smell. Fucking stupid bitch, whore. لحمة now at your front door. لحمة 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 لحمة. Vi har någon som kikar lite på oss här. En gång höll vi på att köra in i hans bil med den här klappar. Ser han där i vänstra hörnen? Han gör rätt. Han har hotat Spoggen att han ska slå ihjäl honom. När jag slår sönder hans ansikte var det till och med jävligt coolt. Jag skiter väl i om du är irriterad. Det är inte mitt problem. Jag har inte varit på din bil, så du lukar på mig. Om ni vill så ringer jag polisen. Jag har inte varit på din bil. Vad fan är fel?